Jag ska skriva med olikhetssymboler. Det är ett åldersintervall då man inte får handla på Systembolaget. Och i Sverige så måste man vara 20 år eller äldre för att få handla på Systembolaget. Så därför så måste då X vara mindre än 20. Så X är mindre än 20. Sådär. Här har jag med olikheter svarat på när man inte får handla på systemet. X är mindre än 20. Antalet år är mindre än 20.